Hej allihopa, god morgon. Hoppas att ni har sovit gott. Det har inte jag gjort kan jag säga. Min bebis har hållit mig vaken hela natten. Sömnen är katastrof. Och det börjar ju märkas va? Man ser ut som 7 svåra år. Herregud alltså. Ja, men det är bara att gilla läget helt enkelt. Nu ska jag rivstarta den här dagen med att dra till gymmet. Sen ska jag jobba. Jag har 3 möten inbokade. Och mitt i allt det här så ska bajsblöjorna bytas. Man ska amma, man ska vagga, man ska trösta, man ska söva. Allt det där. Men vi mammor, vi är ju superheroes. Det vet vi ju alla. Så ja, det här slitna lilla facet. Nu. Försvann filtret. Nu då.